finaste. Jättesnäll också. Är det din? Nej, detta är den som kom från Marita. Men så söt. Det kommer vara så här söt. Den lilla kragen. Vet hon är ju så god när man lyfter henne så. Så söt. Men gud, vad det som är. Är den golningen? Varför är den golen? Bussig. Nej, bussig, nej. Någon måste det vara. Han är helt galen, den här. Han är så gullig. Gullman. Ja, det är lite päls runt huvudet. Söt, kolla här. Han är ju som... Herregud. Ser ut som Frankenstein. Och den här är ju snällaste då. Här har vi då. Alltså hon är världens snällaste. Men hon är också... Musik. Nej. Hon är jättegod sen när man tar upp henne. Men hon är... En bit. Nej. Hon är... Åh. Nisse!
djungeln. Vi saknar er! Saknar er i savannen! Nej, vad heter det? Gud, vad heter det i Brasilien? Amazon! Nu ska vi äta!